شالوم شالوم ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከምትኩል ጊዜ ነመጽኩም ሎም ድማ ንህይወት ዝኸውን ቃል ሒዝና መጽና ኣለና Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. Och idag har vi kommit med det levande ordet för er. أنا حاوكم صلاح الدين مسحونا أقلقال سيمينا سلنا. Det är er broder Saladin med broder Sam. لومي إنك فولك قال نسري بجيزي نفاس أي وردني سبيل. Och dagens ord det är örn flyger inte neråt när det blåser hårt. لجيزي ما بقست أصلا تكمل لي إسياس 4:3 حدا. Så det vi kommer att använda oss för första versen det är Jesajas 40 vers 31. أتوم من እግዚአብሔር ዝጽበዩ ሓይሎም ይሕደስ ከም ንስሪ በኽናፍ ይድይቡ ይጎይሞ ኣይሕለሉን ይኸድሞ ኣይደኽሙን. Och det står så här: men de som litar till Herren får ny kraft, de får vingar som örnar, de springer utan att bli trötta, vandrar utan att mattas. ስለዚህ ተፈላለዩ ናይ ንስር ብሉጽነት ኣብ ዝሓለፈ ትምህርትታት ነጊረኩም ኣለኹ. Jag har pratat med er om örns olika egenskaper i det förra. ካብ ተሓደሎም ድማ ኣብ ናይ ንስር ህይወት ዘሎ ኣብ ነፍስ ወከፍ ኣማኒ ብናይ መንፈስ ቅዱስ ረድኤት ክረአ ዘሎ ነገር ክነግረኩም. Och idag kommer jag berätta för er olika punkter som vi kommer behöva se i den kristna vandringen som örn har. ንስሪ ፍሉይነቱ ዝግለጸሉ ስፍራ ናይ ንፋስ ጊዜ. En örns egenskap där det visas fram hans styrka det är när det blåser. ንስሪ ምስተን ካልኦት ኣዕዋፍ ሓዊስካ ክትሓስቦ ትኽእል ኢኻ. Du kanske kan blanda ihop örnen med andra fåglar och blanda ihop dem. ኩሎም ሓደ እዮም ከም እኔን ክትብሎ ትኽእል ኢኻ. Du kanske kan se att ni alla samma ni fåglar och är han samma kategori. ከም እን ከም ዘይኮነ ግን ትፈልጦ ኣብ ጊዜ ንፋስ እዩ. Men att du ska kunna veta att han inte är som alla andra det är när det blåser. ኩለን ኣብ ጊዜ ንፋስ ንታሕቲ ክወርዳ ከለዋ. När du ser när det blåser verkligen när de alla flyger neråt. ንስር ግን ኣብ ጊዜ ንፋስ ንንፋስ ሓይሊ ተጠቂሙ ንላዕሊ ይወጽእ. Men örn när det blåser tid det han gör är att han använder sig av det blåser vinden och lyfter sig uppåt. ካልኦት ካብ ንፋስ ካድማ ከለዋ. När andra rymmer från när det blåser väder. ንስር ግን ናብ ንፋስ እዩ ዝጎይ. Men han springer mot vinden örn. እምበሽ ትድበለጸ ሰዓት ንንስር ናይ ንፋስ ጊዜ እዩ. Och det är bästa tiden för honom när det blåser. ሽዑ ይድዕርፍ. Det är då han vilar. ምኽንያቱ ናይ ንፋስ ሓይሊ ተጠቂሙ ንላዕሊ ዝበርር. Det är för att han använder sig av vindens kraft och lyfter sig uppåt. ኦ ሃሌሉያ በመንፈስ ቅዱስ ዝሰልጠኑ ክርስቲያናት ከምዚ ዓይነት አነባበር ኣለዎ. Och de som är tränade av den heliga ande det är sån här liv de har. ኣብ ጊዜ ማዕበላት ናይ ማዕበል ሓይሊ ተጠቂሞም ንላዕሊ እዮም ዝወጹ. Det är när det är prövningens tid de använder sig det tiden för att lyfta sig upp. ኣብ ጊዜ ማዕበላት ሰሓካ ባሁም ኣይጠፍእን እዩ. Det är de som i svåra tider, prövningar, testens tider, de glädjes och glädje kommer inte tappas från dem. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ያዕቆብ ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 2 ክዛረብ ከሎ Därför i Jakob brevet kapitel 1 vers 2 ኣሕዋተይ በበይኑ ዝኾነ ፈተና እንተ በጽሐኩም ንኹሉ ከም ሓጎስ ቁጸርዎ. och det står skatta er lyckliga mina bröder när ni utsätts för prövningar av olika slag. እዚ ኩሉ ክርስቲያን ኣይገብሮን እዩ. Det här gör inte alla kristna. እዚ ናይ ንስር ናብራ ዝነብር ብመንፈስ ቅዱስ ዝሰልጠነ ክርስቲያን እዩ ዝገብሮ. Det här är endast den kristne som är tränad av den heliga ande att leva örns egenskaper. ንመከራስ ከም ሓጎስ ቁጸርዎ. Det står skratta er lyckliga när ni utsätts för prövningar. የስ ናይ ንስር ናብራ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ንመከራ ከም ሓጎስ ቆጺርካ ኣብ ክንዲ ትወድቀሉ ትትሰሉ. Ja, och det går verkligen när du har det livet som örn har i det egenskap det är att du kan använda prövningen för att ta dig till nästa stadie. እቶም ናይ ንስር ዓይነት ኣነባብራን ኣረኣያን ዘለዎም ክርስቲያናት De kristna som har egenskaper som örn och ser som örn. ብጊዜ ደሓንን ዘይደሓንን ንላዕሊ እዮም ዝኸዱ. Varken det är okej tid eller inte okej tid, de tar sig uppåt endast. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ. ምኽንያቱ ክርስቲያን ኩሉ ጊዜ ንላዕልን ንቕድሚትን ካብ ምኻድ ከቋርጽ የብሉ. Och det är för att en kristen kan inte stanna från att gå framåt och uppåt sitt liv. ስለዚ ጳውሎስ ዝሓቅዚ ስለ ዝበረህሉ Och det är därför när Paulus, eftersom det här var uppenbarat för honom. ሮሜ 8:37 ከምዚ ኢሉ ኣሎ. Och han sa så här i Romarbrevet kapitel 8 vers 37. ሞት ኮነ ህይወት ኮነ መላእኽቲ ኾኑ ወይ ገዛእቲ ዘሎ ኾነ ወይ ዝመጽእ ወይ ሓይልታት ልዕል ዝበለ ኾነ ወይ ትሕት ዝበለ ካልእ ፍጥረት እውን እንተኾነ ካብታ ኣብ ክርስቶስ ኢየሱስ ጎይታና ዘላ ፍቕሪ ኣምላኽ ኮቶ ኸፈልየና ከም ዘይኮነሉ ኣርጊጽ ኣለኹ እሞ በዚ ኩሉ በቲ ዘፍቀረና ኣጸቢቕና ንስዕር ኢና. Det står så här från vers 37 till vers 39. Nej, över allt detta triumferar vi genom honom som har visat oss sin kärlek. Ty jag är vis om varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet,
eller något annat skapelse ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. ريخم كلهم تقيسوا ما بهوت كقاطم يخول يوم دبهالو شجرات. Han nämnde han alla saker, problem som man kan se att man kan möta i livet. كسعنا يمتشرش أنا يموت بتيحو. Han kom till enda vägen till döden. جنيلو قبل علزهم كلهم سبت زفكر الناس أتصبقنا نسعرنا. Men han sa, genom allt det här vi går genom den kärleken han älskar oss, han besegrar vid det här. بزوم نجارات زيهم بزح سبي سعر بهوتو. Det är genom massa de här prövningar som människor blir besegrade. نحنا جن بكريستوس نزوم زسعرس نسعرهم من هذا الله. Men här det han ser genom Kristus, vi som har Kristus i våra liv, att vi segrar över de här سلازي إنا خاف سعرت نبلت إنا نبل. Det är därför vi ser vi bättre än segrare. نخالقات زسعرهم نخالقات زبكيهم نخالقات تطوز بلوم نحنا نعوم إنا نسعرهم إنا نبل لنا. Så det som får folk att gråta, det som får folk att ge upp, det vi besegrar över det. مخنياتو كريستيان ناينسر نابرايز نبر. Och det är för att en kristen lever ett liv som är av ön. ولوما أبزوريكم نزولو نجار قديمكم سحقوا. Så skratta allt som är runt omkring dig idag. كلا أي نعو تتأكيمكم نلعل ديو. Och kolla runt omkring dig och advänd dig det och ta dig upp från det. نأملخ كبرن دحبكم نمأمان برتو. Och ge Gud äran och öka din tro i det stedet. مساي كم زيلكم تسأليو. Så be med mig så här. سمياوي أبوي. Med himmelska fader. بتتبنى حيلي كابس عرتي أتصبق سلازبلت. Eftersom jag är segrare över allt det som finns där ute. يمسجنك الله. Jag tackar dig för det. كل جزء نقدميتن نلعلن تراي إيه زغيد. Och idag jag säger till dig, jag kollar endast framåt och uppåt i mitt liv. من قدي بخبري اندا وسخت رايو زغيد. Min vandring går endast från härlighet till härlighet. سلازي زهاب كاني تصبق هيوات كبرن مسجانا نعخا يخون. Och jag ger dig all ära och tacksamhet för det här värdefulla livet du har gett mig. آمين. Amen. نسكم بلوساتن كبراتن يخون. Ni är värdefulla och segrare.